här är ju några av de här gamla fotorna som man har sparat här från Groids-tiden. Alltså när man spelade då i de här små knattelagen. Och här har vi då Tommy Olsson och Mattias pappa då som var tränare. Supersurt, verkligen. Vi känner också en ganska stor besvikelse över andra halvlek framförallt. Där vi förutom de sista 5 minuterna på övertiden. Vi är inte riktigt med. De är först, både offensivt och defensivt, de är både 1, 2 och nästan 3 på dem också. Vi får sätta oss på nöjd annars vad det kan bero på. Men vi behöver, ja, det behöver vi steppa upp lite grann. Ser vi också tyngden av att få in bollen i straffområdet oftare liksom och vara runt Simon som vi snackade om där. Så det hände situationer. Fick vi en straff för Hampe, var pigg. Vi fick ett snyggt mål när vi gjorde första. Hampe också bra. Alltså det, då hände det grejer. Yes, matchen var premiären gjord. Det blev ingen rolig historia av det. Jag mötte ett Rossröd som spelade bra ut för sina förutsättningar. Lite grann. Det tråkiga hela var att de spelar ungefär som vi trodde och förväntade oss, men ändå att vi inte riktigt kan stå palbe. Vi gör en okej första halvlek, men andra halvlek så när som på de sista 5 minuterna är inte okej. Vi blir alldeles så pass tyvärr, det finns ingen energi. Tyvärr. Jag vet inte riktigt vad det kommer bero på, vi får fundera på det och rannsaka oss själva. Det blev bra sista minuterna när vi fick tryckt in 2 bollar och fick lite nerv i alla fall. Så ja, vi får ta nya tag och start på fredag redan. Då jävlar får bli revansch. Yes. Det var riktigt surt. Riktigt jävla surt var det. Gjorde ju ni vad ni skulle med att rulla runt banan och få bättre tempo på det, men det är svårt. Det är jävligt svårt. Annars är ju Groed som är moderföreningen, alltså där jag spelade från 8 år till jag var en 16 år. Och hade ju tränare, en tränare som heter Bosse där som
kom ihåg det påverkade mycket för han gillade mycket statistik så. Han satte på alla matcher och det så fick man olika typer av poäng, alltså hur man hade presterat och så blev det ett snitt där och så efter säsongen så fick man en tabell där när man fick se hur man låg till och så vidare. Så det är sånt tyckte jag var kul då på den tiden. Det var lite spårande. Sen hade vi en lagledare, Kent Färm, alltså som ja, han var som en liten joker på något sätt. Alltså, en rolig person som höll samman laget på olika sätt. Med alla de här skilda individer som vi var i Groed på den tiden. Sen tog en av våra spelare över då, Stefan Ankargren, så tog över. Han var ju målskytten i laget och så han tog över de träningarna och det också och ja, gjorde det jättebra. Så det var väl den första tiden där. Sen fick jag ju möjlighet då att provträna för Ljungskile och ja, fick kontrakt med Ljungskile och började träna där och det var ju, vad heter det, Johan Brink då som också bodde precis där jag bodde, alltså vid Skäret Ammenäs. Så han och Bosse Wålemark var det som var tränare där första tiden där. Ja, Groeds Maradona, just det namnet. Alltså jag är inte helt säker helt vad det kommer från, men det var från Ljungskile-tiden. För man var väldigt mycket en grovarbetare. Så mitt uppdrag på planen var, enligt David Wilson, då, alltså att ta bollen och spela ut bollen till Kenny. Så fort man gjorde lite mer komplicerade saker så fick man ofta en utskällning så här: Anders, you're not Sisu. Utan take the fucking ball and play it out 10 meters past to Kenny. Då var det lite de instruktioner som man fick. Så man fick en väldigt begränsad roll då. Samtidigt som kanske var det som man var bäst på då. Att hade bra lungor och var väldigt duktig på just att springa mycket och vinna boll. Så var väl aldrig någon riktigt jättetekniker på det sättet. Så det var just att när det väl hände vissa tekniska saker i match, alltså det blev när man fick möjlighet någon gång att göra någon tunnel eller någonting och så vidare, då blev det en väldigt stor uppståndelse på något sätt. Så det var lite kanske där som smeknaden kom just med Groeds Maradona. Och det är många unga som ställs inför valet just att ska man vara kvar i en mindre förening eller ska man lockas iväg till en större klubb då som kanske har en akademi på olika sätt med utbildade tränare. Och det är svårt att säga, utan det beror nog på väldigt mycket på vilken individ som man är själv och vilka tränare som finns på hemmaplan. Det är ju absolut jättenyttigt tror jag att debutera tidigt i seniorfotboll och att känna på det, för det är något helt annat än just att spela i juniorfotboll. Alltså det blir ett hårdare, tuffare spel på något sätt. Samtidigt så är det akademier och de har anställda tränare och väldigt kunniga tränare. Och man kanske kommer i en miljö där många drar åt samma håll och vill pusha varandra, så kan det också vara väldigt bra. Så det beror på helt tror jag hur situationen ser ut i den här mindre klubben kontra den andra klubben. Så det är ett svårt val. Men jag tror att få mycket speltid tror jag är jätteviktigt. Och jag tycker att många unga spelare kanske går alldeles för tidigt till lag bara för att de har ett namn. Vi ser i Göteborg till exempel många unga spelare som går till, vad heter det, till Gais ÖIS och IFK Göteborg kanske när det finns. Men det är ju hård konkurrens i dem och vissa blommar ju senare än andra, så man kan nå absolut långt vilket av val man än gör och så vidare. Bästa fotbollsspelare, vad heter det, som man har mött är nog Henrik Larsson som spelade i Helsingborg när vi var med Ljungskile i Allsvenskan. Han har ju ett rätt bra streckrekord där. Så väldigt klok spelare på planen på alla sätt. Sen de spelare man har spelat med, som man har spelat med väldigt många duktiga spelare som är bra på olika saker. Och
Det är väl någonting som David Wilson tog fram, tror jag också, av spelare, att få fram det där lilla extra. Så vi hade en forward då i Ljungskile, alltså, som kärna, som var jätteduktig i boxen, målskytt där och sådär, men egentligen ingen speciell fotbollsspelare så, utan, men han var väldigt duktig på sitt uppdrag där också. Jörgen Wålemark har ju aldrig varit någon raket direkt, utan det går ju väldigt långsamt, men också väldigt klok spelare på det sättet att utnyttja den förmågan. Ja, duktig i boxen, alltså både på med fötter och att kunna falla lätt, men också huvudet att kunna nicka in bollar. Erik Lund, som då provade på Aston Villa spel innan han kom tillbaka till Ljungskile nu. Så det är många, många roliga fotbollsspelare och bra fotbollsspelare som man har träffat på. Kitty, som blir kvar i Ljungskile där och gjort jättemycket för Ljungskile under alla år. Så det är fantastiskt att se. Väldigt, väldigt bra person som verkligen har betytt mycket för Ljungskile på många sätt. Bästa fotbollsminnet måste ju vara när vi gick upp med Ljungskile till Allsvenskan. Alltså det var en fantastisk känsla. Vi hade kämpat då från de här, när vi var 8 man på en grusplan, kämpat oss igenom Superettan och upp till tagit oss till Allsvenskan då med mycket samma spelare då. Vi kommer till några nya spelare naturligtvis under åren. Men den resan är ju fantastiskt rolig att ha gjort. Det var som en liten förening och tampas med de största föreningarna så i Sverige. Och just den lyckan då att kvala upp till Allsvenskan, eller att vi gick direkt upp då från Superettan. Ja, det är absolut bästa minnet, helt klart. Så har man tjatat konstant liksom på att han ska träna, vara med, och det har nästan tagit koll på en. Nu är han där varje träning och han liksom känns som att han är den som är där mest och grym. Och räddat oss i många lägen, skulle jag säga. Nöjdheten av årets säsong ligger väl på en trea, kanske fyra, skulle jag säga.